Hallå, hallå och välkommen till The Solus Project avsnitt 4. Den här gången på ska vi se vad vi ska göra. Vi har en bacon där borta. Vi var ju då på väg tillbaka till den här grottan, men så insåg jag att jag har en nyckel. Och där var ju faktiskt ett nyckelhål uppe på berget. Så vi går ut. Det är mörkt. Jag tänkte lyssna på musik, men nej. Jag har fått med sådana rötter för att göra eldar. Vi har ju då den här iskristallen för att det är så varmt. Det blir lite fram och tillbaka springande här, men det gör ingenting. Jag tycker det är bra att lära känna stället och orientera sig och du vet vad jag heter. Gundesson. Lite upp någonstans var det. Just det, här är den. Så. Jag hörde någonting. Det här är det fågelkvitter jag har. I had to scold Casey for not following protocol on today's Q&A session. Not easy to stay professional when someone knows how to make you laugh. We went off on a tangent and spoke about bars back on the colonies. Ah. Bilhalle. Jag hade ju önskat att de markerade om de var lästa eller inte. Det blev lite varmt här nu, så har vi snart feber. Inspektera den här lilla husan här. Oj, hjälp. Vad händer? Det är något. Där uppe är det. Men den här är mystisk, den här ute. Det var något grönt.
fascistas. Placed by the Sky Ones, a door was foretold to come. And so we wait and pray. Okay. Det känns ju som att man ska kunna gå in i den där om man har en beacon. Om vi tar den så äter vi en sån. Amon spoke to me after he had finished his last recording and said thank you. He left Prolos with a grudge against his parents. He had even changed his last name, but he said he apologized and made amends. Hopefully we released the pressure almost time to land. Okay. Come on. Gazom. Börjar det bli kallare här, så vi får väl skynda på oss. Har varit där nere? Jag undrar. Det var inte här på vardag. Har vi gått hela vägen tillbaka så... Var det inte där? Där nere är det. Mia the herbalist passed away, blah blah blah, after Exodus. Super hey. Varför visade den inte denna forward backbone innan? Eller gjorde den det? Följde kabeln med ett fel håll innan. Hallå. Det gör vi som innan. Nej, vi har ingen sån.
Enlightened are the three who follow the holy light of the sky ones, unlike the heretic faithless rebels who are forsaken. Enlightened of the center is Utuku, enlightened of the of wind is enlightened of light, the sound is cool. Spännande ställe. Vad har vi här? En empty box. Oh, ho, ho. Tjena Gunde. Åh fan, det vibrerar i kistan. Men sån har jag. Vatten. Vatten. Fix. Här går problem in. Vad har vi där inne? I, Utuku, saw Adar soon take the lightning in his palm, a river of power cast forth from his fingers that flowed across the lands. I, Utuku, saw the great Adar soon stand tall astride the land as if it were a horse. He spoke to the wind, and the wind spoke back, made the mountains move. Heights of oscillation. Jag känner att det oscillerar. Moment of light. What's happening, dude? Opening the doors. Så nu är ju frågan, vänster eller höger, följa kablen säger de. Men... Ah, det är kallt. Då får man ju värma eller kyla det. Värma det menar jag, förlåt. Det blir lite fel. Har man en sån och så... Nej. Ja, det håller väl här då. Nej, innan vi går in där så ska jag savea igen. För det är så jag gör. Jag kan hålla på och göra om saker 15 gånger. Hi.
tack vare lite redigering så slipper vi se den jättelånga laddningstiden som är på min extremt långsamma dator. Men what the fuck? Vände jag mig helt om? Eller? Nej, jag vet. Där har vi lite rötter där. Frågan är, ska vi ta några sådana kanske? Stenen, alltså... Can cut heavy. Can cut. Och lämnar vi den så har vi inte den. Och det blir ju problem. Vad är det ju någon? Nej, men urk. Det ser ut som spindelnät. Always of darkness. No shit. Aldrig fel att dricka lite. Dricka ska man. Always of darkness. Det är redan ljus. Dålig reklam alltså. Skäta dålig reklam. Ingenting där, ingenting där. Ingenting där, ingenting där. Måste du... Vi? Tyckte jag hörde prassel. Okej. Vi bankar och knackar och läskigt i byxan. Det där höll ju på att mörda mina öron lite lätt alltså. Det är kyligt. Vad har vi mer pinnar? De lyser kallt. Det är konstigt taket så ut. Vad är det som... Det låter som här ett... Någonting som... Trillar ner småstenar eller någonting. Från taket. Väldigt spännande. Är det den som låter? Nej. Vad kan det vara? Det känns ju som att man ska blippa igenom där, absolut. Men varför känns det som att det är någonting här? Thank you.
Ja. Honey, I'm home. Pista. Ingenting. En sån. Sluta nu, läskig. Vad fan. Ja, fuck. Aldrig skjuta upp där, va? Känns som bra ställe att gömma sig på. Nej, nej, nej. Det går inte med sånt. Det var lite spartanskt inre, fan. Holy crap, that's not... Hur klättrar man efter det? Ah. Men... ska jag klicka för att göra det eller ska jag bara gå? Okej. Okay. Jag klättrar också stegar på det viset. Alltid. Jag har ju ingen... sån där... i där kuggelsak. Hej. Håll. Öppna dörrarna. Shortage of sleep. Jaha. Ja men åh. Ja, jag vill bara ställa och sova på. Vi tar bevade. Good morning. Ingenting nytt som har hänt här medan jag sov. Den här människan måste ta världens längsta steg. Dum, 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 dum. Lords. Sorry.
goddammit. And then... Oh, what a big... What? What? What's that sound? Spookalicious. Vad ska man göra här? Upp där känns ju som ett alternativ alltså. Som inte är ett alternativ. Bortom här. Det är inte ens nära. Vad kan man med? What? Two more nearby. Aha. Fel. Alltså, vänta, va? Händer någonting, eller vad är det frågan om? Det är den på sig där, eller what? Ha.
Oops. Alltså vi spelar ju faktiskt inte Portal, så jag tycker att det borde vara fel lösning det här, va? Wow, vänta, vad fasen? Okej. Ja, så kan man ju göra kanske. Okej, hur var det tänkt att man skulle göra det där igen? Tänkte man skulle göra det där. Och antingen det dummaste eller smartaste pusslet jag någonsin har sett. Jag fattar ingenting. Oh well. Tinnitus ljud. Jag har det. Where am I? Okej. Okay. Pinne betyder fara. Vad händer om jag går in i den då? Thank you.
got me. Hon fastnat igen. Nu syn. Hallways of darkness. Built of Galea in the third year after Exodus at the archipelago of Dawn. Hello. Bonk. Det är ju lite att de ska finnas en sån symbol här i på den här planeten. En grav. Kanske. Hammering. Hammer Brothers. Det känns som att går man in i en dörr så kommer någonting att hända. Och jag väljer såklart den med ljuset här för att den är... Den är mest spännande. Ah, då har vi en sån... Reminder, mission objective. Reestablishing satellite uplink, highest priority. Har vi lite soppa här, ja. Shield? Vad ska jag skölda mig mot? Okej, men då håller vi paus här då. Och sen fortsätter vi med del 5. Jag klippar nog bort lite bitar av det här för det var inte bra pussellösning av mig. Det tog för lång tid innan jag kom vidare. Jag tror inte ens jag gjorde på rätt sätt. Men.